Välkommen till Foss kyrka. Den byggdes troligen i början på 1100-talet och helgades åt Johannes Döparen. Den var betydelsefull för makten i det inre av Ranrike och också över vattenvägarna i Gullmarsfjorden. Vattennivån var betydligt högre än idag, ungefär där landsvägen går nu. Foss kyrka var en av de bohuslänska kyrkor som hade mest jordinnehav under medeltiden och den katolska tiden. Foss nämndes första gången i skrift 1157, då Snorre Sturlason skrev om kung Öysten som mördades av sina bröder och begravdes i Foss kyrka. Han avrättades genom att bli huggen i kors i ryggen. Där blodet rann ut på marken sprang en källa upp som kallades Korskällan. Den fanns kvar vid vårdcentralen fram till 1950-talet då den lades igen. En andra källa sprang upp där kungen stod lik för gravsättningen, Skålkällan. Den finns fortfarande kvar i backen sydväst om kyrkan. Det berättas att många trodde sig ha blivit botade för sina krämpor vid dessa källor. Det berättades också att det skedde många järrtecken vid hans grav och de fördrevs med en soppa på hundkött. Man höll lagmannating vid Foss kyrka under medeltiden och fram till 1600-talet då tinget flyttades till Kvistrum. Lagsagans område omfattade hela det gamla viken. Sitt nuvarande utseende fick kyrkan vid en stor om- och tillbyggnad 1733-34. Korets sidomurar, triumfbågen, norr- och sidoingångar revs. Kyrkan utvidgades och en ny västport byggdes. Vad som hittades under golvet finns inte dokumenterat eller bevarat. Förutom att det fanns några gravar som när det öppnades spred vällukt. Det nuvarande tornet byggdes 1887 och ersatte ett tidigare trätorn från 1754. Det finns två klockor, den mindre från 1613 och den större från 1753. Predikstolen är från 1617 och dopfunten från 1705 byggd av Marcus Jäger och målad av Christian von Schönfeldt. Det är han som har målat taken i Svarteborg och Brokyrkor bland annat. Vid en restaurering 1929 gjordes yttertaket om till sadeltak och kyrkan fick nytt kor och ny sakristia. Takmålningen är gjord av Christian Lundstedt 1928. Arbetet sponsrades av Munkedals pappersbruk, nuvarande Arctic Paper. Mannen till vänster om altaret i rött är dåvarande disponenten. Altartavlan är målad av Per Hörberg med Golgata-motiv. Den är lite mörk eftersom den varit hoprullad och är brandskadad. Den målades 1798 och kom till Foss 1846. Det stora krucifixet på södra väggen är en replik av ett krucifix som enligt sägnen gjorts av en förrymd fånge från Karlstens fästning. Han bosatte sig i en grotta vid Skuleviken i Håby, Reors grotta. Med krucifixet fick han nåd. Originaldelarna finns i Göteborgs historiska museum. Där finns också en Madonna-skulptur i trä från 1200-talet som stått i Foss kyrka. Textilierna är gjorda 1983 av konstnärerna Ulla-Britt Emitslöf Deimo, Kurt Deimo och Jan Deimo och bekostades av en donation. Symboliken är livets vatten. Den större delen i mitten med graven öppnad och till vänster arken med regnbågen, till höger Jona och valfisken. Från Psaltaren 23, Herren är min herde. Den mindre som har hängt över dopfunten med credo, jag tror, överst och livets vatten inunder med association till Örutskilsälven.
Nattvardskärlen är donationer från 1700- och 1800-talet. Orgeln är från 1968. Kyrkans äldsta föremål är ett litet krucifix från 1300-talet som för det mesta förvaras i kyrkans kassaskåp, annars pryder det altaret. Under restaureringen 2004 gjordes en arkeologisk utgrävning. Man undersökte den del av norra ytterväggens mur som är kvar från den första kyrkan från 1100-talet. Man hittade inte kung Øystein, men andra skelettdelar. Dessa delar ligger kvar under golvet. Man fann också mynt från 1300- till 1700-talen. En del av den gamla muren och skelettdelar kan man se under en lucka vid norra väggen. Under koret vid predikstolen finns ett gravvalv med tre av greve från Aschenbergs barn begravda. Vid uppgången till predikstolen har man tagit fram de färger som fanns i kyrkan innan den vitmålades. I kyrkan firar man gudstjänst och möts i alla generationer, barn, gamla och alla däremellan. I dop, vigslar och begravningar och gudstjänster. Alla är hjärtligt välkomna. Gud, du som har skapat hela vår fantastiska värld. Tack för Munkedals pastorat och tack för Foss kyrka där vi nu befinner oss. Vi ber för alla som bor och verkar i vårt pastorat och särskilt för människorna runt omkring i den här bygden. Vi tänder ett ljus. Vi tänder ljuset för alla och låter det brinna med din kärleksfulla låga. Som en påminnelse om att Jesus är världens ljus. Vi ber också för alla som är sjuka och svaga. Kom Herre med din helande kraft till dem. Vi ber för alla som inte får uttrycka sin tro med frimodighet. Var nära dem. Vi ber för alla som behöver lite extra omsorg. Kom med din närhet och styrka. Tack Gud för att vi får lämna allt till dig. Att älska och värna. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.